Internationella uttryck ska vi prata om idag. Och det är de här uppgifterna i boken som man bör kolla på. Vill man ha extra utmaning kollar man på de här. Vi kommer följa upp det här efter jul sen. Så det är viktigt att man får ett hum om vad det här är. Vi ska försöka göra detta med någon typ av verklighetsanknytning först. Så vi ska tänka oss att vi ska köpa ett kylskåp av äldre modell. Det kostar 1,5 i inköp, tänker vi. Här har vi en tabell som visar lite grann den här äldre modellen jämfört med en ny modell. Så inköpspriset är 1500 kronor. Effekten 150 watt, det är vi egentligen inte intresserade av. Det vi är intresserade av är årskostnaden för el här. Och siffrorna kan ni ta med en stor nypa salt. Jag har egentligen ingen aning om vad det kostar. Men själva idén är det som är intressant. Så det kostar 560 kronor per år med el. Vad blir den genomsnittliga årskostnaden om man använder kylskåpet i 5 år? Hur skulle ni skriva ut ett uttryck för det? Den genomsnittliga årskostnaden om man använder kylskåpet i 5 år. Okej, vi har diskuterat lite. Vi har kommit fram till att det kommer vara så här. Det har gått 5 år och det kostar 1500 inköp. Och sen så kostar det 560 kronor gånger 5 här. 1500 är vad det kostar att köpa in det. Sen kostar det 560 kronor per år. Så efter 5 år så har det kostat 560 gånger 5. Och för att få den genomsnittliga kostnaden så blir det... Vad sa du? 860, okej. Okay. Men om vi använder X-år då? Hur kommer det se ut då, Hampus Karlsson? Då har det gått x år. Det är fortfarande 1500. Men nu är det plus 560x, eller hur? Och då är det här inte längre ett rationellt tal, utan nu är det ett rationellt uttryck. Så ett rationellt uttryck är när vi har ett polynom i täljaren och ett polynom i täljaren och ett polynom i nämnaren. Då är det ett rationellt uttryck. Så man brukar prata om att man har ett polynom i täljaren och man har ett polynom i nämnaren. Då pratar man om att man har ett rationellt uttryck. Okej? Är det någonting som är speciellt med det här? Är det något x inte får vara? När det här inte kommer funka? Negativt går bra. I verkligheten inte. För vi kan inte prata om negativ tid och helt riktigt med det. Vi kommer inte att kunna ha det i det här exemplet. Men själva uttrycket, det är okej om det är negativt. Men är det något x inte får vara här nere? Det går bra. Det går inte bra i vårt verklighetsanknutna exempel, men det är någonting som aldrig kommer gå. Om det är 0, va? X kan inte vara 0. För vad händer om man försöker dela någonting med 0? Vad händer då? Vad står det på räknaren? Error, ja. Så irrationella uttryck får det aldrig vara 0 i nämnaren. De är inte definierade för det, säger man. Det funkar inte. Okej. Låt oss kolla på och jämföra nu med den nya modellen. Den nya modellen kostar 6250 kronor och har årskostnad på el på 165 kronor. Så om vi skulle skriva upp vad dens genomsnittliga årskostnad blir efter x år, vad blir det då, Axel? 6250 och årskostnad 165. Är det frågan? Den ja, precis. Det blir 6250 plus... Yes, håller alla med? Där kommer den genomsnittliga årskostnaden på vårt kylskåp. Okej. Anta nu att vi vill jämföra det här mot den äldre modellen och se efter hur lång tid som man tjänar på att ha. Vilket kylskåp är det som man kommer tjäna på efter lång tid? Va? Den nya modellen, va? Eftersom den har en lägre årskostnad. Så vi ska ta och undersöka det. Så vi ska sätta de här två modellerna mot varandra. Så vi sätter den gamla modellen mot den nya modellen och deras genomsnittliga årskostnad. Vad kan vara det första vi ska göra? Om vi ska lösa det. Ta bort x:en. En grej när ni har rationella tal eller rationella uttryck i ekvationen, ni vill alltid försöka bli av med nämnarna. Hur gör vi för att ta bort x? Precis, vi multiplicerar ekvationerna med x. Vad kommer hända om man har delat med x och sen gångrar med x? Försvinner, de tar ut varandra, va? Så det som blir kvar kommer vara
1500 plus 560x är lika med 6250 plus 165x. Och nu är det inte här svårare än en ekvation som ni hade i matte 1 och matte 2. Nu ska vi bara samla alla x på samma sida och alla tal på samma sida, va? Så vi tar bort 165x på båda sidor. Då kommer vi att samla x:en på den sidan. Så då vill vi ta bort 1500 på båda sidor också. Och då kommer vi få, vad blir 560 minus 165 tror jag? Det blir va? 395x är lika med 6250 minus 1500. Det borde väl bli 4750 tror jag. Kan ni stämma? Mm. Nu, vad gör vi sen? Kan någon svara på miniräknaren? Vi delar med 395. Vi får att x är lika med 4750 delat på 395. 12,02. Vad betyder det här då? Stella. Vad betyder det här för vår undersökning av de här två kylskåpen? Hur många år, riktigt? Och vad exakt händer efter 12 år? Vad betyder de här uttrycken? Vad var det här för någonting? Vad betyder det här uttrycket? Genomsnittlig vadå? Genomsnittlig årskostnad för vilket kylskåpsmodell? Det äldre. Vad betyder det här uttrycket? Va? Ja, och det var också genomsnittlig årskostnad, va? Så om du har satt att den här genomsnittliga årskostnaden ska vara lika med den här genomsnittliga årskostnaden och du får x lika med 12, vad betyder då x lika med 12? Mm. Det betyder ju det år som gör att det gamla och det nya kylskåpens genomsnittliga årskostnad är densamma. Så efter 12 år så har de samma genomsnittliga årskostnad. Efter 12 år. Vad kommer hända efter 12 år? Vilket kommer att vara billigare genomsnittliga årskostnad då? Det nya är. Visst är det där? Mm. Sen kan vi kolla på grafiskt hur det här ser ut. Hur kommer det här problemet att se ut om man skulle teckna upp det här med grafiskt? För vi vet ju hur det ser ut med räta linjer. Så här skulle det här problemet se ut om vi tecknade det grafiskt. Ser ni att de här kurvorna ser lite konstiga ut? Vilken tror ni motsvarar det nya kylskåpet och vilken motsvarar det gamla kylskåpet? Jag har skrivit upp den genomsnittliga årskostnaden för ett av kylskåpen här och den genomsnittliga för ett här. Den nya är den blåa då? Vad säger du? Den nya är den blåa. Jag tänkte bara från början. Just det. Den nya är den blå, va? För i början, för små antal år, så ser ni att den är dyrare än vad det gamla är. Eftersom den högre inköpspris. Sen med tiden så ser ni att den genomsnittliga årskostnaden börjar närma sig varandra. Och så ser vi att här, vid 12 år, så får de samma genomsnittliga årskostnad. Anledningen till att jag har så här, William, det är för att jag har gått in och ändrat här. Jag har ändrat fönstret. Jag har ändrat x så att det går från minus 8 till 22. Jag har ändrat y så att det går från minus 4000 till plus 6000 typ. Det är därför jag ser grafen. Ser ni att det är något konstigt med den här grafen? Ser ni att den inte hänger ihop? Ser ni? Vad beror det på, tror ni, att den inte hänger ihop? Varför finns den inte här? Det är x är 0. Precis, där finns ingen lösningar. Eller, det går ju inte att dela med 0, eller hur? Och det här händer med funktioner när det finns tal som inte är definierade. Den finns inte där. Och rationella uttryck, de ser ofta ut så här. De sticker iväg mot, vad är det som finns här uppe? Det är inte Gud, utan det är något annat. Oändligheten finns här uppe. Den positiva oändligheten finns här uppe. Den här sticker iväg mot den positiva oändligheten. Vad tror ni finns här nere? Den negativa oändligheten. Det är som Gud och djävulen här. Fast i matematiken kan man säga. Och varför blir det så? Jo, för om ni delar på ett tal som är typ 0,000001. Vad händer om man delar på ett pyttelitet tal? Då blir det ju jättestort istället. Så därför blir det jättestora tal här. Och när vi delar på någonting som är pyttelitet men negativt, då kommer vi att hamna här nere istället. Så här ser sådana här funktioner ut. Lite konstiga. Men vilken del är det som är intressant för oss? Det är bara de positiva talen här, i det här exemplet då. För vi kan bara ha x-tal som är positiva. Okej, där har vi det. Så ser det ut grafiskt då. Nu ska ni få jämföra ett problem själva.
Så ni ska få ta fram papper och penna och göra en jämförelse här. Det här var faktiskt jag för något år sedan när jag skulle köpa bil. Så valde jag mellan att köpa en bil eller att leasa en bil. Jag vill undersöka hur lång tid i månader kommer att ta innan min genomsnittliga månadskostnad blir billigare för det här köpet av bil. Så gör nu motsvarande fast för det här exemplet. Vi ska jämföra då att köpa den här bilen begagnat för 90 000. Den har ju ingen leasingavgift. Jag beräknade att rörliga utgifter, bensin, trängselskatt, parkering, försäkring med mera skulle gå på 2 000 kronor per månad. Det var min beräkning. Jag kan säga att den är grovt underskattad. Men det kan vi ta sen. Här är Volvo V40. Att leasa den, det är inget inköpspris då. Men det kostar 3 100 kronor per månad att leasa den. Och sen så räknar jag med att ha lite lägre rörliga utgifter på den eftersom försäkring och sådana saker ingår. Så 1 145 kronor per månad tänkte jag. Så kan ni göra en jämförelse mellan dessa två nu. Och så vill jag veta efter hur många månader enligt det här då skulle jag börja tjäna på att köpa bilen istället för att leasa en bil. 90 000. Yes, och... Plus vad då, sa du? 1 100. Det är inom parentes. Ja, så kan vi göra. För båda de här är ju per x den kostnaden plus den kostnaden per år. Per månad, ja. Exakt. Vad kan man då egentligen se att man kan göra här? Vad skulle man kunna göra med xen här? De tar ut varandra, eller hur? Gånger x delat med x. Vi kan göra det som kallas för korta, det vill säga att vi delar upp och ner det här med x. Det underlättar ekvationen lite, för man får ju då bara 90 000 plus 2 000 x delat på x lika med, ska bli då den här fasta kostnaden. Precis, det är ju månadskostnaden på leasingavtalet. Det kanske är lättare egentligen att skriva upp ekvationen redan så där från början om man vill. Vad gör man sen på båda sidor? Gånger x, vi blir av med x i nämnaren. Du menar här? Nej, istället för förkorta. Ja, du menar att det hade varit lika lätt att skriva gånger x här? Ja, det hade jag absolut kunnat göra. Jag vill bara uppmärksamma egentligen på att det är en fast kostnad här, vilket man kommer att se i grafen sen. Men absolut, vi hade kunnat ta gånger x på våra sidor och blivit av med det här. Gör vi det nu i alla fall så kommer det se ut så här. Och det kommer vara lika med 4245 x. Och så får man ta minus 2000 x på båda sidor. Så kommer vi ha 90 000 lika med 2245 x, va? Och sen delade ni med 2245 på båda sidor. Och så fick man att x blev lika med vad då? 40,08. Och alltså, det tar 40 månader, eller ungefär 3,5 år, innan den genomsnittliga månadskostnaden blir lika för de här två alternativen. Jag har nu haft min bil i kanske 1,5 år, så det är ett tag kvar. Jag måste fortsätta att hålla fast vid min bil om detta ska bli en lönsam affär. Sen så är det som så att det här är väldigt gravt underskattat. Det är snarare en månadskostnad kanske på 4 000, 5 000 om man tänker in att man slår ut servicen sådär per år. Så det är ju ganska dyrt att ha bil. Tänkte på just det. Grafiskt hade det här problemet sett ut så här. Vi hade ju fått då att leasingavgiften är fast. Medan den andra hade minskat med tiden eftersom vi hade en stor startavgift där. Och vi ser efter 40 månader ungefär så blir det samma för alternativen. Så viktiga saker med de här är att det är kvoten av två polynom. Det är vad ett rationellt uttryck är. Till exempel man kallar ett polynom för p av x, ett för q av x. Så det skulle till exempel kunna vara x kvadrat plus 10x genom 4. Faktiskt är även tal, om du bara har ett tal, 4, så är det ett polynom. Vet ni vilken grad det är på det polynomet? Nej, om jag skriver 4x då är det grad 1. Men vad blir det tror ni om jag skriver 4x upphöjt till 0? Vad blir x upphöjt till 0?
1. Allting upphöjt till 0 är 1. Så det här är samma sak som 4 gånger 1 som är samma sak som 4. Så vad är det för grad på det här polynomet? 0. Så man kan kalla det här för ett polynom av grad 0 om man vill vara tjusig. Så det här är exempel på ett rationellt uttryck. Ej definierade nämnaren är lika med 0. Ja, om jag skriver upp det här till exempel. X kvadrat plus 5x delat på x minus 3. Vilket x-värde gör att det här inte är definierat. Om jag har x kvadrat plus 5x delat på x minus 3. Vilket x-värde gör att det här inte går? 3. Exakt. Ej definierat när x är lika med 3. Det får alltså inte vara 3. Om jag skriver så här istället. X kvadrat plus 1 till exempel. Finns det något x-värde då det här inte är definierat? Kan x kvadrat någonsin vara minus 1 så att det blir 0 här nere? Det kan det inte. Så den här är faktiskt definierad för alla värden på x. För att en kvadrat är ju alltid positivt. Så är en kvadrat plus någonting, då är det alltid definierat. Så det här är alltid bra. Funkar alltid. Alltid definierat. Mm. Eftersom den här alltid positiv. Den är alltid större än 0. Mm. Okej, vi ska prata om förlängning och förkortning innan vi slutar. Om ni kollar på bråk, om jag skriver 2/3 så kan jag förlänga det. Det betyder att jag multiplicerar det med samma tal upp och ner. Till exempel, jag förlänger det med 5 upp och ner. Då blir det 10/15. Är ni med på vad det betyder? Förlänga. Det gör delarna större. Förkortning, det är då tvärt emot. Om jag till exempel har 10/15 så kan jag notera att 10 är ju samma sak som 2 gånger 5. Och 15 är samma sak som 3 gånger 5. Och då kan jag dela med 5 upp och nere. Och när jag dividerar med 5 upp och nere så blir det ju då 2/3 kvar. Så det är själva begreppen, förlängning och förkortning. Det här ska vi också göra för rationella uttryck. Vi ska generalisera det även när det funkar med rationella uttryck. Så om jag skriver ett rationellt uttryck, om jag skriver till exempel 5x² delat på, ta ett lite annat exempel, 5 är en tråkig siffra. Vi tar 10 delat på 5x, så kan vi också göra det här lite mindre. Vi kan förkorta det. Om man då tittar på det här. Finns det, går det att dela upp den här i några faktorer. Så att den till exempel innehåller just 5x. Finns det någon 5x i 10x². 10. Vad är 10 för någonting? 10 består ju av 5 plus 5. Ja, men i gånger. 2 gånger 5 är 10, va? x² är ju samma sak som x gånger x, eller hur? Så när jag har det här, så ser ni att vad skulle vi kunna dela med upp och ner det här? Vad skulle vi kunna förkorta med 5x, va? Vi skulle kunna dela med 5x i täljaren och i nämnaren. När vi gör det, så 5x delat på 5x kommer bli 1 här nere. Här, när jag delar 2 gånger 5 gånger x med 5x så kommer ju de att bli 1. Och det blir bara 2x delat på 1 som är samma sak som 2x. Mm. Förkortning, det är istället då att vi börjar med något som är stort. Förlåt, det här är ju förkortning. Det jag gjorde nu var ju förkortning såklart. Det här är naturligtvis förkortning. Förlängning är ju ifall jag har kanske 3x² plus 4 delat på 2x minus 1. Och så förlänga det med till exempel, vad skulle vi kunna ta? Jag tar allt det där gånger 2 till exempel. Då måste jag göra samma sak här för att inte förändra uttryckets storlek. Och då blir det 2 gånger 3x², 6x², 2 gånger 4, 8 och så skulle jag kunna ta 2 gånger 2x, 4x och 2 gånger minus 1, minus 2. Det där är förlängning, va? Jag gör täljaren dubbelstor, nämnaren dubbelstor. Förkortning, delar jag täljare och nämnare med samma tal. I det här fallet så har jag delat med 5x uppe och 5x nere. Okej?
En sak som man ska komma ihåg är att säljarna nämnaren bör vara faktoriserade innan man förkortar. Om jag skulle börja till exempel med det här. 3x kvadrat plus 9x delat på 3x. Eller för all del delat på 3 kan vi ta. Vad händer här? Vad finns risken? Jo, risken är att jag tror att det räcker att ta 3x kvadrat delat på 3 så är det bra. Men om det står så här, då är det både 3x kvadrat och 9x som ska delas på 3. Så det är bra om man gör sig till en vana att försöka faktorisera täljaren så att den innehåller den här faktorn. Kan man bryta ut 3 ur det här? Ja. Det går. Så kan vi skriva det där uppe som 3 gånger x i kvadrat, va? Plus, vad blir kvar här då? 3x, va? Delat på 3. What? Och nu kan vi dividera med 3 i täljaren och i nämnaren. Och då blir det kvar i så fall då x kvadrat plus 3x. Det man lätt gör fel, det många alltid gör fel, är att man tror att man kan göra så här. Att eftersom det är delat med 3 så ser jag att den här trean tar ut den trean, tror man ofta. Och så tror man att svaret blir x kvadrat plus 9x. Men så får ni absolut inte göra. Det är fy. Ni får inte göra så. Så kom ihåg, ni måste alltid faktorisera. Alltid faktorisera täljaren innan ni börjar göra det som kallas för korta då. Vi ska kolla på 3 exempel, sen är vi färdiga. X kvadrat minus 25 delat på x plus 5. Finns det någon x plus 5-faktor i det här, tror? Kan man faktorisera det på något sätt? Man ska notera någonting. Vad är det som saknas här? Om ni tänker på två parenteser, vad skulle du kunna stått för att innehålla de här två parenteserna för att det ska bli x kvadrat minus 25? Om jag fortsätter att hjälpa er på traven. Om det står x där och x där, för det är ju x gånger x, det hade blivit x kvadrat, va? Vad behöver det stå här på sista talet? 5. Det måste stå 5, va? Varför ser du det? 5 och 5. Ja. Och sen så måste vi bara komma fram till vad ska vara för tecken här för att vi ska inte få något mer, det vill säga inget. Va? Plus och minus, va? Det var plus i den ena, minus i den andra. Därför att då försvinner ju blandtermen. Så varje gång ni har att det ser ut så här, att ni har en kvadrat minus en kvadrat. Det här är ju då 5 i kvadrat. Då ska ni instinktivt sätta upp två parenteser så här. Och så tänka lite grann bara. X och x måste det vara för det ska bli x kvadrat. Det måste vara 5 och 5 för det ska bli 25. Och så måste det blandtermen försvinna. Så då måste det vara olika tecken i dem. Därför, ni vet, vi har tragglat där. Det blir x gånger minus 5 och det blir 5 gånger x. Så de tar ut varandra. Och här nere har ni x plus 5. Vad skulle man kunna göra nu, tror ni? Ja, vi dividerar med den här faktorn upp och nere. Och då blir det kvar här uppe, x minus 5. Och där nere blir det bara 1. När den divideras med exakt som i sig själv. Så det enda som blir kvar blir x minus 5. Känns det okej? Okay? Ja. Det här ska ni öva på. Här. X kvadrat plus 6, x plus 9 delat på x plus 3. Kan den här innehålla någon x plus 3-faktor? Om ni instinktivt tänker, vilka parenteser kan det vara som har multipliceras med varandra och blivit detta? Tänkte du på något? 3, tänker du? Om vi skriver upp den så här. Vad måste det ha stått här för att det ska kunna bli x kvadrat först och främst? X. Och vad måste det ha stått här? Eller hur? Vad måste det ha stått här för att det ska kunna bli 9? 3. Så det är kunnat stå. Vad ska det vara för tecken för att summan av x-termerna ska bli 6? Positivt, va? För hade det varit negativt här, då hade det blivit minus 6x. Är det plus här så blir det x gånger 3 och 3 gånger x. De kommer tillsammans att bli 6x. Håller ni med om detta? Absolut. Absolut. Och här nere är x plus 3. Det är ju kvadreringsregeln. Det här som vi har här uppe är ju samma sak som x plus 3 i kvadrat enligt kvadreringsregeln. Så att ser man att man har en kvadrat och det här talet är dubbla produkten av x och det som finns här. Det är ju 3 i kvadrat. 3 gånger x, dubbla det så blir ju 6x. Och vad kan man göra nu? Jo, nu kan man dividera med x plus 3 uppe och nere. Och det enda som blir kvar är x plus 3. Okej? Okay? Känns okej? Okay? Yes?
Sista exemplet. X3 plus 4x plus 3. Genom x kvadrat plus 3x. Det ska vara kvadrat där och det ska vara x där, förlåt. Det var dåligt. Så ska det vara, har jag tänkt. Vad finns det gemensamt där uppe och där nere? Alla termer innehåller inte x kvadrat, men vad innehåller alla? X. Så vi bryter ut x där uppe, vi bryter ut x där nere. Där uppe blir det kvar x kvadrat plus 4x plus 3. Där nere blir det kvar x plus 3. Vad kan man göra nu? Vi kan förkorta bort x, va? Vi delar med x upp och nere eftersom vi har faktoriserat det. Kvar blir x kvadrat plus 4x plus 3 genom x plus 3. Och så kan vi tänka, okej, okay, innehåller det här någon x plus 3-faktor? Om jag skriver det som två faktorer, vad bör det stå i den första här för att det ska kunna bli x kvadrat? X. X måste stå. Mm. Men sen är det inte lika lätt, va? För att det här... Vad kan det stå här för att produkten ska bli 3 och summan av x:en ska bli 4? Vad skulle det kunna vara? 1 och 3. Ja, lysande. Det ska vara 1 där och 3 där. Och vad skulle det vara för tecken för att det ska kunna bli 4x? Plus. Om man är så där smart, då är det ju inga problem. Det går jättelätt, även fast det inte är en kvadreringsregel eller något sånt. Och vad kan vi nu göra här sen? Kan dela med x plus 3 på båda sidor. Och det där svåra uttrycket är egentligen ingenting annat än x plus 1. Så det här är ett jättekomplicerat sätt att skriva en rät linje. X plus 1. Är ni med? Det här betyder egentligen x plus 1. Ifall man har ett sådär delat på ett nu, va? Mm. Som är samma sak. Delat på 1. Här. Ja, det är det som du får. Du menar, ja egentligen är det så, ja. Alltså då känns det som att man borde ha ett sådär också. Nej, det kan inte, för det här betyder att både x och 1 ska delas på 1. Det är delat på 1 det andra. Och dela på 1 förändrar ju inte någonting. Att dela på 1 gör ingen skillnad. En sak bara, om man inte kommer på det här smarta knepet, att man kan skriva upp det, man kommer inte på vad som ska stå. Vad kan man göra annars, tror ni, för att faktorisera det här? Vi lärde oss ju det när vi pratade om polynom i faktorform. Om man inte kommer på vilka parenteser det ska vara, vad kunde man göra då här? Just det, man kan ju köra HQ på det här för att ta reda på nollställena. Så om man inte kommer på så kan man köra PQ som sagt. Och då kommer det vara 4 minus 3 här. Det kommer vara x minus 2 plus minus roten ur 1 som är 1. Och man skulle få nollställena minus 2 plus 1 som är minus 1. Och x2 som är då minus 2 minus 1 som är minus 3. Och så skulle man sedan få så att kunna förstå att aha, det här uttrycket går att skriva som x plus 1 gånger x plus 3. För det har ju samma nollställen som det här. Så kommer man inte på vad det ska vara kan man alltid ta reda på nollställena och sen skriva det som två faktorer som har just de nollställena. Men alltså då om det är minus 2 då? Går det då att faktorisera? Var menar du? Om det är omtar en innan. Där? Ja, där har det minus mellan. Här? Ja, där och mellan. Ja, om det går. Ja, om det är minus på båda. Ja, det går naturligtvis. Ska vi se om vi kan komma på vad det skulle kunna vara. X kvadrat minus 4x minus 3. Det ska vara två parenteser. Att det är minus betyder att en ska vara negativ och en ska vara positiv. Och summan av dem ska bli minus fast en är positiv och en negativ. Det går naturligtvis, men det här är ett exempel på när det är väldigt svårt att komma på vilka tal det är. För jag tror inte att det är heltal. Och om det är på det viset, då kan man ju alltid försöka lösa det med PQ. Och ta reda på vilka x det kan handla om. Skulle vi sätta den här lika med 0, kan vi se vad det skulle kunna bli då. Det skulle vara x2 plus minus roten ur 4, eller hur? Om vi kvadrerar den, plus 3. Och då ser ni varför det blir svårt att komma på det här i huvudet. Därför vad är roten i 7? Det går ju. Men det blir massa decimaler. Så jag hade omöjligen kunnat hitta på vad det här ska vara för någonting i huvudet.
Så det här är ett knep som bara funkar ibland när det är välanpassade tal. Men det är nästan alltid välanpassade tal i matteboken. Det är väldigt sällan ni får såna här faktorer. Okej, okay, då så. Uppgifter att räkna är dessa. Så vi sätter igång. Vi har tid att börja kolla på det i alla fall.